Dirksenin taidemuseo avaa lauantaina 13. maaliskuuta näyttelyn Tuve Jansson maalaaminen on kaikkein tärkeintä. Näyttely jatkuu toukokuun loppuun saakka. Utställningen Tuve Jansson at måla är det allra viktigaste pågår på Dirksens från den 13. mars till slutet av mai. The Dirksen Art Museum is organizing an exhibition Tuve Jansson to paint is to be from march 13 until the end of may it's a great pleasure for me to introduce to you the niece of tove jansson mrs sofia jansson who will open the exhibition tove janssonin sofia jansson lausuu näyttelyn avajaissanat stor för mig att um, få uh, sofia jansson Tove Janssons brorsdotter att öppna den här utställningen. Varsågod. Tervetuloa, välkomna och warm welcome från mig, Sofia Jansson, som representerar really the här på Didriksen Art Museum. Det är en stor glädje att få vinna så i kutsua teidät kaikki tervetulleeksi Taidemuseoon ja tässä tapauksessa tähän hienoon Diidiksen Taidemuseoon, missä Tuuven taulut saavat niin upean uuden taustamaiseman. Moni tuntee Tuuven muumien luojana, mutta edelleen Tove är en av målarna i Kovin huvin, Tove ansåg sig själv vara först och främst en bildkonstnär och studerade länge måleri och hade ambitioner att bli erkänd som målare. Men livet förde henne in på författarskapet och idag är hon mest känd som skaparen till Mumin, böckerna. Därför är det underbart att få se hennes tavlor igen på utställning. Tove Jansson is most famous internationally, of course, for her beloved Moomin Trolls and their Moomin Valley. But here at Didriksen's Art Museum, for very many people, they will discover something new about Dove. They will see her paintings, ranging from very early ones to the abstract paintings that were her latest period. Um, it's really wonderful to have this wonderful museum show her paintings. And uh, I think that for many people this will be a journey of discovery. Täällä tänään uh, mä luulen että moni tulee näkemään jotain uutta tuuvesta, mitä he eivät ole ennen nähneet tai tienneet. Tuuven aikalaiset ovat myös täällä esillä ja tästä saa hienon kuvan siitä, että minkälaisessa ilmapiirissä Tuuve maalasi monet hänen taulunsa. Här är andra konstnärer också representerade på utställningen och det Tuves kollegor, många av dem, och utvecklade sitt måleri samtidigt som hon. Här är bland annat Tuulikki Pietilä några arbeten och det är intressant att jämföra hennes konst bredvid Toves tavlor. Jag är väldigt smickrad att Didriksens konstmuseum har velat sätta upp den här fina utställningen här, för utrymmena här är så otroligt vackra och Toves tavlor gör sig så fantastiskt väl här. Tämä miljö tässä Diedriksenin taidemuseossa on mitä täydellisen Tuuven tauluille. Ja täällä on myös, kuten moni tulee huomaamaan, muitakin esineitä. Muun muassa täällä on Faffanin eli Tuuven isän veistoksia ja Tuuven äidin postimerkkejä. Kokonaisuus on hyvin eheä, ja toivottavasti täällä kaikki saavat nauttia Janssonin perheen taidetunnelmasta. Ähm, här är några verk som kanske inte har varit utställda förut. Ähm, bland annat är här en tavla som jag själv blev äh, väldigt glad över att den blev vald. Ähm, Och en liten historia förknippad med den. Jag skrev en liten, liten text i katalogen om just den tavlan. Och jag hoppas att äh, ni alla funderar lite på vilken tavla det skulle kunna vara här. Njut av utställningen. Enjoy this exhibition. Nauttikaa tästä näyttelystä.